Det är nu dags att titta på några exempel på primitiver till trigonometriska uttryck, det vill säga uttryck med cosinus och sinus. Så i den här första videon så tänkte jag börja med följande exempel. Så vi tänker här att vi ska bestämma primitiven till exempel cos 3x, cosinus x upphöjt i 3. Och här så verkar det ju, det verkar rimligt att prova ett variabelbyte. Vi har ju cosinus x upphöjt i 3. Så om vi sätter till exempel t lika med cosinus x så verkar det kunna fungera bra. Låt oss prova. Då får vi lösa ut här för att få dx och dt, så löser jag ut x först. Så det här betyder att x är arccos t. I alla fall om x ligger i intervallet mellan 0 och pi. Och då kan vi derivera x med avseende på t. Så vi deriverar x med avseende på t. Och derivatan av arccos, den ser ut ungefär som den för arcsin. Det är 1 minus 1 genom roten. 1 minus t kvadrat, men vi har ett minustecken istället. Så det betyder att dx är lika med minus 1 genom roten. 1 minus t kvadrat dt. Och om vi nu gör ett byte här, så cosinus 3 upphöjt i cos 3x, det blir t 3. Och sen så ska vi då ha dx, så det blir minus t 3 genom roten 1 minus t kvadrat dt. Men meningen var ju att det här skulle bli enklare efter bytet. Och vi ser här att det här ser inte särskilt enkelt ut. Så här har jag roten av ett andragradspolynom med. Och det verkar ju vara svårt att lösa, så det verkar inte vara lättare än det jag hade från början. Så det jag skulle vilja göra här då istället är något annat. Så låt oss avbryta det här försöket. Det verkar inte fungera så bra. Och se om vi kan hitta ett alternativ. Och det vi skulle kunna göra här är att först försöka skriva om den här med någon trigonometrisk formel. Och vi ser här att cos 3x, det kan jag skriva som, jag kan dela upp den som cos kvadrat x gånger cosinus x. Och cos kvadrat i sin tur kan vi ju skriva om med trigonometriska ettan och uttrycka helt i sinus. Så cos kvadrat är 1 minus sin kvadrat. Och då står det 1 minus sin kvadrat, så 1 minus sin kvadrat gånger cosinus x. Och vad är då fördelen med att göra detta? Ja, det vi ser nu här är att vi har ju faktiskt här ett enkelt uttryck i sinus. 1 minus sinus i kvadrat. Och vi har, utanför den så har vi faktiskt derivatan till sinus. Den här inre funktionen här borta. Och har vi derivatan här utanför så kan vi använda kedjeregeln baklänges. Och antingen kan vi tänka direkt, eller när vi använder kedjeregeln baklänges så kan vi sätta t lika med, och så den funktionen jag har i uttrycket här. Och istället för att lösa ut x som jag gjorde här och fick en rot när jag deriverade, så deriverar jag t avseende på x. Och det är ju lika med cos x. Så det betyder att dt är cos x dx. Det vill säga jag får precis cos x dx, har jag ju precis här borta. Så lägger jag samman de här två så motsvarar det här dt. Och då får jag allting uttryckt i t. Så mitt byte, det blir alltså, här har jag 1 minus t kvadrat. Och cos x dx är dt. Och då får jag plötsligt ett polynom här som jag kan bestämma primitiv funktion till. Och går jag sen tillbaka till sinus så har jag primitiven blir sinus x minus sin 3x genom 3. Så vi ser här genom att skriva om det så vi fick allting uttryckt i samma sak utom ett extra cosinus x som då fungerar som en inre derivata. Så kan jag använda kedjeregeln baklänges. Och om vi tänker efter så skulle det här funka egentligen för varje potens av cosinus eller sinus. Där vi har upphöjt en udda positiv heltalspotens. Så även cosinus upphöjt i 5, sinus upphöjt i 5 och så vidare.
För vi kan ju alltid plocka ut alla jämna, plocka ut alla jämna potenser och så har vi en över på det här viset. Och hade vi till exempel haft cos 5 så hade vi fått cos 4 här. Men cos 4 kan jag skriva som cos kvadrat i kvadrat. Det vill säga som 1 minus sin kvadrat i kvadrat. Och då får jag fortfarande ett uttryck här enbart i sinus. Och så har jag den här extra derivatan här ute. Så med hjälp av den här metoden kan vi alltså klara av udda positiva heltalspotenser av cos och sin.